Hej och välkommen till webbsändningen för gemensam framtid som vi gör direkt ifrån Ekumeniska centret i Alvik. Det går bra att titta på den här sändningen också i efterhand och det kan du göra på gemensam framtids webbplats eller på YouTube. Jag heter Susanna Järlund och jag jobbar med kommunikation för gemensam framtid och för Svenska Baptistsamfundet. Du kan skicka in frågor direkt till programmet och det kan du göra på e-postadressen live@gemensamframtid.se. Du kan också ställa frågor direkt i det sändningsfönstret som finns om du tittar direkt. Då trycker du på chattknappen. Kan du ställa frågor där. Om vi inte hinner ta upp din fråga under sändningen så tar vi upp den i nästa program. Idag så har vi med oss Mats Lindgren som är vd och grundare för Kairos Future. Och vi ska prata lite om trovärdighet. Jag kommer också att rapportera lite grann från helgens styrelsemöte och en rapport från regionutredningen som nu är klar. Men vi börjar prata med dig, Mats. Det är alltså så att Kairos Future ska göra en undersökning om gemensam framtid om trovärdighet. För trovärdighet är då ett fokusområde för Nya kyrkan. Och nu undrar jag, eftersom man nu gör en undersökning om trovärdighet, är det så att frikyrkorna inte upplevs som trovärdiga idag? Ska jag göra ett riktigt kort svar på den här frågan, så om man pratar om frikyrkor i allmänhet så är nog svaret nej. Det gör vi inte. Varför inte? Alltså trovärdighet är ett lite komplext begrepp. Vi har gjort en liten förstudie inför det här, en lite större studie som är en kvantitativ studie. Och då intervjuade vi 120 personer om vad de ger exempel på trovärdiga organisationer och varför de här organisationerna uppfattades som trovärdiga. Och den organisation som sticker ut och ligger en klass för sig själv, det är Läkare utan gränser. Och börjar man gräva då, varför Läkare utan gränser? Och då visar det alltså att det är väldigt mycket att de utsätter sig för, ska jag säga, för risker själva. De är alltid först på plats, de har inga skandaler, man litar på vad de säger. Och mycket av samma typ av, ska jag säga, associationer till trovärdighet kommer tillbaka när man börjar be folk prata om vilka personer är trovärdiga och så vidare. Det handlar om att synas, vara tydlig, stå för saker och ting. Och är man en organisation så ska man helst också hjälpa de svaga i samhället. Är det det man ska göra för att uppfattas som trovärdig alltså? Ja, eller åtminstone som trovärdig och relevant. Så det handlar väldigt mycket om att hjälpa människor som har det svårt. Skulle man kunna säga det som att människor litar olika mycket på olika organisationer idag? Ja, så är det ju också. Och det kan man säga så här, att tittar man på organisationsfrågan så det som kan rasera trovärdighet handlar väldigt mycket om pengar. Pengar är som så här, verkar överskugga allt sånt som handlar om, som det här med klassiska saker som gjorde att man inte skulle lita på organisationer, sånt som handlar om sex och alkohol, vad det kan ha varit liksom i det förflutna. Nu är det pengar som är liksom nyckelfrågan. Mm-hmm. Så att har man har frikyrkorna drabbats av pengaskandaler? Nej. Men däremot är det uppenbart en fråga som framförallt tror jag att vi har biståndsorganisationer, om man tittar på det som har hänt med Röda Korset nu då, som tar mycket stryk för att en enskild individ har inte agerat helt klanderfritt, om man uttrycker sig milt. Just det, men om man säger att frikyrkornas trovärdighetsnivå är lite lägre idag, vad är det då som har lett till att det har blivit så, tror du? Jag skulle tro att ett av problemen som frikyrkorna har när det gäller trovärdighetsfrågan är att de inte syns. Alltså, frikyrkorna har marginaliserats, så tar vi det långa perspektivet, så att säga, bara 50-årigt perspektiv eller 30-40-årigt perspektiv så syns inte frikyrkor idag alls på det sättet som man gjorde tidigare. Vare sig i lokalsamhället eller på riksplanet, tror jag. Och så att säga, inte ens lokalt så har man den betydelsen, den centrala platsen som man hade. Och då blir det färre och färre som har kontakt. Och då, jag menar, det är också en del av det här med trovärdighet. Vi går tillbaka till Läkare utan gränser. De hör dem i TV varje vecka, mer eller mindre, åtminstone varje månad. Alltså man möter dem hela tiden. Frikyrkorna har blivit en för mycket liksom en marginalföreteelse för de redan frälsta. Så du menar att det alltså inte är verksamheten det är fel på, utan det är synligheten? Ja, jag tror synligheten, vi kommer få se lite mer av det här när vi har samlat in våra svar. Precis. Så jag kan inte alla svaren. Ska inte gå jag skulle tro att faktiskt just synlighetsfrågan är
en central fråga. Man måste liksom placera sig också i ett lite bredare offentligt samtal, både lokalt och nationellt, tror jag skulle kunna vara liksom ett sätt att komma tillbaka. Mm. Sen är ju frågan om trovärdighet eller relevans, som är två begrepp som ligger väldigt snubblande nära, så kan ju människor säga det, att vad ska frikyrkan göra för att bli mer trovärdiga? Ja, de ska, eller mer relevanta i samhället. Jo, de ska hjälpa de svaga människorna. Ja, skulle det bli mer relevant för dig då? Nej. Så att det är liksom frågan, vad kan göra frikyrkan relevant för mig personligen, och en annan fråga än det här med vad gör den trovärdig? För att det är väldigt många som säger att Frälsningsarmén gör fantastiska saker, extremt trovärdiga, men jag skulle aldrig kunna tänka mig att bli medlem. Nej, precis. Men alltså, tänk, ni gör ju undersökningar åt många olika företag och så om framtiden. Vad kommer gemensam framtid kunna göra utifrån den här rapporten man får nu? Vad är liksom målet med att göra den här undersökningen? Alltså målet med undersökningen, dels är att få en bild av hur ser människor på begrepp som handlar om trovärdighet rent allmänt och trovärdighet i relation till frikyrkans arbete. Mm. Och vad det är som skulle kunna, alltså få hitta indikationer och vägledning kring vad kan man göra för att göra samfundet då mer, kyrkan mer trovärdig som kyrka och församlingen mer trovärdiga som församlingar. Men också, både ur det här allmänna perspektivet men också ur individperspektivet, att få en fördjupad förståelse egentligen för vilken roll eller vilken relevans har kyrkorna idag i människors liv och hur skulle man kunna göra den mer relevant. Just det, för det är ju också en debatt som har kommit igång här med hjälp av Sigfrid Deminger, pastor på västkusten. Han har sagt att frikyrkan inte har någon framtid, och eftersom ni gör lite undersökningar om framtiden så tänkte jag passa på att fråga dig, vad tror du, har frikyrkan spelat ut sin roll i moderna samhället? Tittar man globalt är svaret självklart nej. Tittar man i Sverige så har vi sagt att den har spelat ut sin roll i, ja, sedan 60-talet i alla fall. Och hade, om någon, så att säga, profetierna från 60-talet hade slagit in, så hade vi inte haft någon frikyrka överhuvudtaget i Sverige. För då skulle vi alla varit liksom, borta. Men det man kan säga naturligtvis är att frikyrkan har inte varit särskilt bra på att föra in ens nästa generation av de egna församlingsbarnen in i ett aktivt församlingsmedlemskap. Det är liksom färre och färre som går in i ett aktivt engagemang själva. Och det gör ju att vi, så att säga, om vi inte lyckas förnya medlemskretsen med människor som inte är uppväxta i frikyrkan, så kommer den ju så småningom tynna bort. Och jag tror att det är, klart ur ett historiskt perspektiv, frikyrkorna växte till, föddes och växte till i liksom brottet mellan jordbrukssamhället och industrialism, och några har mer rötterna i jordbrukssamhället och andra mycket tydligare i industrisamhället. Nu står vi precis likadant i en strid, och det krävs förmodligen någonting annat för att bli riktigt relevant i människors liv idag. Någonting annat? Har du några tips på vad? Jag tror att också att det handlar lite om att det Deminger tog upp, det var ju frågan att frikyrkan inte är relevant för mig riktigt längre, för den har blivit för ytlig, det har blivit för mycket underhållning och liksom stå på scen och utan publik och det. Så det är den typen av frågor som han lyfter fram. Och så är det säkert för många människor som har sina rötter i kyrkorna. Men det finns ju också en massa människor utanför kyrkorna som inte har i stort sett någon koppling alls med att man går på dop och bröllop och möjligen en och annan begravning någon gång. Och för dem är frågorna förmodligen helt andra. Det är inte mer liturgi som nödvändigtvis är svaret för alla de människorna heller. Det kan möjligen till och med vara den raka motsatsen. Jag tycker också det är intressant att lite av diskussionen har också handlat om hur berör vi som kyrka och församling människor. Och då har vi både den här beröra de som är med och de som inte är med. Och där finns ju liksom berörelsen på två helt olika håll. Det ena är liksom mystiken, det andra är extasen, om vi behåller. Och båda de två finns i våra kyrkotraditioner, men om vi inte törs liksom satsa på vare sig det ena eller det andra, så blir det nog svårt att beröra enskilda. Mm. Ja, vi ska ta och avrunda där med vårt samtal. Ja. Det var intressant och det kommer säkert dyka upp fler frågor. Jag ska ta några korta nyheter bara innan vi avslutar. Kyrkostyrelsen för gemensam framtid har ju sammanträtt nu i helgen, och där har man bland annat beslutat om en administrativ chef för kyrkans kansli och utsett samordnare för kärnområden och stödfunktioner.
Dessutom så är regionutredningen för gemensam framtid och ekumenia klar, och där föreslår utredarna en indelning i 7 stycken regioner, där Skåne ska bli pionjärregion och Stockholm och Uppsala tillsammans med Gotland blir en storstadsregion. Den här rapporten, den kan du hämta om du vill läsa den. Den finns på gemensamframtid.se. Det är så avrunda programmet. Vi är tillbaka igen den 21 februari. Då kommer Lasse Svensson att leda programmet. Och han kommer ta upp arbetet med att hitta fler unga ombud till kyrkokonferensen och fler unga ledamöter till kyrkostyrelsen. Ni är varmt välkomna att vara med oss då igen. Tack för idag!